Då jobbar vi vidare lite med begreppet fast egendom, för det är väldigt viktigt att vi ordentligt sätter det innan vi tar oss an resten av juridiken kring fastighetsrätten. För att fastighetsrätten reglerar ju vad som gäller angående fast egendom. Och då måste vi först verkligen veta vad som är fast egendom. Annars är det ingen idé att vi lär oss allt det här. Så att vi får stå ut lite grann med en lång definition av begreppet fast egendom. Hittills så har vi då lärt oss att enligt 1.1 JB, första kapitlet, första paragrafen jordabalk, så är fast egendom jord, det vill säga marken. Och då pratade vi om antingen en horisontell indelning som är ruta på marken, eller en både ruta och vertikalt, det vill säga tredimensionellt, att vi kunde ha fastigheter på och under varandra så här. Nu går vi vidare med något som heter fastighetstillbehör, som också är fast egendom. Jag visade ett sånt när jag visade en fastighetskarta alldeles nyss. Det vill säga till exempel det vi till vardags kallar hus. Det kan vara en fast egendom genom att det är ett fastighetstillbehör. Och det här framgår eller andra kapitlet, första paragrafen, första till tredje stycket. Då tittar vi lite på dem där. Då står det så här, till en fastighet hör. Alltså till fastigheten hör, då kopplar vi ihop det vi säger nu med det förra vi pratade om, fastigheten. Och då blir det också fast egendom. Då hör till en fastighet då hör så byggnader, ledningar, stängsel och andra anläggningar som anbragts inom fastigheten för stadigvarande bruk. Här är några begrepp vi behöver jobba lite med, förstår jag. Anbragts och stadigvarande bruk framför allt behöver vi väl ta. Stadigvarande bruk är ett väldigt centralt begrepp här. Anbragts, det är bara ett svårt ord. Betyder tillförts, byggt, man har satt dit det, anbragt det. Så, jag kan exemplifiera lite snart. Och det är också så att fastighetstillbehör är på rot stående träd och andra växter. Och då går vi igenom lite vad det här betyder och börjar med att prata om begreppet då stadigvarande bruk. Och det är motsatsen till löst placerade föremål. Det är alltså en skillnad mellan till exempel ett tillfälligt uppsatt tält och en mer permanent uppförd uteplats med tak och väggar, till exempel en paviljong eller en altan eller någonting sånt. Tältet, det är löst placerat, det blir inte fast egendom. Den här paviljongen eller det här uterummet man har byggt, det är anbragt för stadigvarande bruk. Det är placerat där, det är byggt där för att fungera under en längre tid. Stadigvarande bruk, vara där stadigvarande framöver. Och då blir det fastighetstillbehör. Så till exempel en byggnad som är anbragd för stadigvarande bruk. Till exempel då ett hus som vi tänker oss, det vill säga det huset som står på själva på fastigheten, på marken. Det kan också vara carport, garage, någon form av utestuga, sådär. Altan, som sagt var, en paviljong. Jag ska visa vad jag menar med det där snart. Ett konstigt ord kanske också. Ja, där kom den. Jag ska bara säga någonting om på rot stående träd och andra växter. Det vill säga att om man har en krukväxt ute i trädgården på sin fastighet. Det var väldigt många meter när jag fick det. Spelar ingen roll. Om man har liksom en krukväxt stående ute på uppfarten eller någonstans sådär, då är det inte fast egendom, utan då är det löst placerat. Men äppelträdet jag har på trädgården, det är på rot stående träd. Och det betyder att då blir det fast egendom. Och det här får stora konsekvenser, för att jag bara går händelserna i förväg lite för att ni ska förstå varför man måste lära sig det här. Därför att när jag flyttar, när jag säljer den fasta egendomen, då säljer jag inte krukväxten som står ute på vår fastighet. Men jag säljer faktiskt äppelträdet. Så när jag flyttar får jag ta med mig krukväxten. Men jag får inte gräva upp äppelträdet och ta med mig det. Hänger ni med där? Det är liksom därför vi verkligen ska förstå
vad som är fast egendom. För när vi köper och säljer fast egendom, då säljer vi och köper allt som är den fasta egendomen. Alltså indelningen av marken, fastighetsrutan så här, men också då byggnader som har anbragts för stadigvarande bruk till exempel, stängsel, alltså ett staket eller någonting sånt, men också då på rotstående träd och andra växter. Då kan man fundera lite på, nu har jag tagit en bild här, och det här är en sån här trädgårdspaviljong. Det är därför jag använder begreppet, för att jag använder den här bilden. Vi kan ju tänka oss vilken liksom altan eller uteplats eller uterum som helst egentligen. Så här. För mig, jag frågar här, är detta fastighetstillbehör? Ni kan ju fundera lite, men jag har någon slags tanke. Alltså för mig är ju det här fast egendom, för att det här är ju byggt, anbragt, ditsatt för stadigvarande bruk, tänker jag mig. Det här är ingenting som man sätter upp en kväll för att ha lite party sådär. Det här ser ju verkligen ut som att det ska vara här permanent. Så. Om man då tittar på den här bilden istället, så kan ni ju fundera lite först också. Ni kan ju pausa lite här och sitta och fundera lite på vad som är fastighetstillbehör på den här. Jag har ju någon form av tanke i alla fall, såklart. Jag tänker ju att vi kan börja med det här tältet och så jämför det då med den här paviljongen. Alltså, tälten för mig här, de är ju tillfälligt uppsatta. Det här är liksom någon form av så partytält. Jag tänker mig inte att det är anbragt för stadigvarande bruk, utan det är uppsatt för ett visst ändamål vid ett visst tillfälle och sen plockar man ner det igen. Till skillnad från det här som är för mig då anbragt för stadigvarande bruk. Staketet, absolut, det kan ju vara fastighetstillbehör. Det var ju det där med stängsel, eller hur? Poolen, ja, det håller jag nog också med om att den är ju fastighetstillbehör. Den är ju anbragt för stadigvarande bruk. Stolarna, nej, det är de inte. Och den här bänken, nej. Handdukarna, inte. Någon gång när jag visat den här så har jag fått frågan om vattnet. Jag har fortfarande inte riktigt fått klart för mig om vattnet här anses som, om jag får ta med mig det här vattnet när jag flyttar, eller om det också är liksom, om det tillhör poolen. Jag vet inte, ni kan ju fundera på det lite grann. Jag tycker att det är ganska, på något sätt för mig som inte är expert på sådana här saker, jag är ju liksom inte jurist och jobbar med att avgöra de här sakerna, utan jag undervisar ju juridik. Hade jag liksom suttit och i domstol och skulle avgöra om det här var fastighetstillbehör eller inte, så hade jag väl hoppats att jag kunde det. Men för mig blir det lite intressant nu att ändå visa på att det förmodligen finns väldigt mycket sådana här gränsfall mellan vad som är fast egendom och vad som inte är fast egendom. Ni kan ju fundera på vad ni tycker om vattnet. Men i övrigt här, träden, ja, de ser ju ut att vara på rotstående. Några sådana här träd har man ju inte i en kruka precis. Så det är rätt mycket på den här bilden som för mig faktiskt är fastighetstillbehör i alla fall. Då tror jag att vi har tagit oss igenom begreppet fastighetstillbehör. Då ska vi gå vidare med någonting som heter byggnadstillbehör innan vi helt summerar begreppet fast egendom.